Reklam för spel visar hur man ska klä av en kvinna utan att väcka henne, anmäls nu för sexism. Och cyklist död körde på en stillastående voj på cykelbanan. Och Schweiz röstar ja för samkönade äktenskap. Yes, det är bara nyheter ikväll. Hoppas att ni har haft en fin helg allihopa. Vi ska ta och börja nämna lite först om valet i Tyskland. För efter nattens rösträkning så står det nu klart att Socialdemokraterna, SPD, får 25,7% och blir därmed största parti i landet. Men med knapp marginal. Angela Merkels Kristdemokraterna, CDU och CSU fick historiskt låga siffror och landade på 24%. De gröna tog hem många av de yngre folkets röster och är landets tredje största parti på 14%. Vem som efterträder Angela Merkel som förbundskansler återstår att se. Nu så väntas förhandlingar om hur en kommande regering ska se ut. Ett mobilspel som heter Producer Choose Your Star har anmälts till Konsumentverket av flera personer. En reklam för spelet som visats i flera andra spelappar visar hur spelaren steg för steg ska klä av en sovande kvinna utan att väcka henne. Flera av anmälarna skriver att spelet i sin reklam är sexistiskt och förespråkar övergrepp i det fall man ska klä av en kvinna utan att hon vaknar. Spelet i sig går ut på att man ska utföra olika uppdrag och få sin figur att bli framgångsrik som bland annat modell. Spelet kommer från Amrita Studio som är baserat på Cypern. Expressen har sökt dem för en kommentar men inte fått något svar. Vi ska till Västerås där en man i 80-årsåldern dog igår efter att ha krockat med en stillastående elsparkcykel på en cykelbana. Elsparkcykelföretaget Voi har nu satt igång en process för att utreda olyckshändelsen. Enligt vittnesuppgifter så åkte mannen i hög fart i nedförsbacke på en trehjulig cykel med elmotor. Cykeln har nu tagits i beslag i väntan på en teknisk undersökning. Kommunen har också startat en olycksutredning efter dödsolyckan. Men ordförande i tekniska nämnden, Anna Tunnell, säger till VLT att det ligger ett stort ansvar på företagen som hyr ut elsparkcyklarna. Polisen utreder nu händelsen som vållande till annans död. Vi avslutar med att berätta att samkönade par snart kommer att få gifta sig i Schweiz, där rapporterar AP. Nästan 65% sa ja till regeringens förslag om Ehe für alle, alltså äktenskap för alla. Sen tidigare så har samkönade par i landet kunnat registrera partnerskap, men det ger inte samma rättigheter som i ett äktenskap, bland annat när det gäller möjlighet att adoptera barn. Samkönade äktenskap är idag lagliga i 29 av världens länder, enligt människorättsorganisationen Human Rights Campaign. Schweiz är ett av de sista länderna nu i Västeuropa som inte tillåtit det, enligt AP. Och där har vi satt igång den här veckan. Tack så jättemycket för att ni kollar på Barnnyheter. Vi är tillbaka imorgon igen, som vanligt. Titta då också.